Jag är ganska ny som gruvchef här i Kristineberg och har jobbat drygt 3 månader här. Och jag varit väldigt glad när jag kom hit och såg att Boliden hade satsat på Mobilaris lösning. Vi är ju en relativt liten gruva. Det krävs att vi är effektiva. Och vi tror att desto mera självständiga beslut våra medarbetare kan ta, det kommer ju bidra till att vår produktivitet går upp också. Det var ju framförallt så såg jag ganska snabbt när jag kollade i driftcentralen, så såg jag ju det här MMI-delen av Mobilaris, där vart man kunde positionera och se varenda medarbetare vart de var lokaliserade. Och jag såg ganska snabbt att det här är ju underbart, inte sagt ur en säkerhetssynpunkt, och veta vart varje medarbetare finns. Tyvärr så sker det en del incidenter mellan våra fordon. Och våran gruva är ju uppbyggd egentligen med singel, alltså vi har enkelriktat egentligen, och vi har mötesplatser. Om man tittar då på onboard-systemet där vart vi har net traffic awarenessen, så får vi ju i tidigt skede en indikation på att det kommer bilar runt hörnen där framförallt problemen är. Och vi har en god möjlighet att svänga åt sidan för att släppa förbi våra tyngre fordon. Dels undviker vi att det sker trafikincidenter, och det andra är ju att våra stora maskiner får frilejd och kan transportera malmen utan att det uppstår en större störning. Jag tror det är en nödvändighet om man ska använda sig av traffic awareness att den har en noggrannhet på 5-10 meter. Blir det för långa avstånd så blir väntetiderna för långa i systemet, så jag tror det är jättebra att vi har kommit så långt så att vi är nere på 5-10 meter. Ja, men det mest allvarliga som kan hända i en underjordsgruva, det är en brand. När det väl sker, då så är Mobilaris Onboard ett väldigt bra system. För då finns det en knapp som man kan trycka på, och då kommer systemet att ge förslag på närmsta räddningskammare de kan ta sig till, vilket är rutinen vid en sån här händelse. Du har en enorm möjlighet till att kunna effektivisera eller få en högre produktivitet i din gruva genom att använda systemet. Och det kommer även göra att du kan ha en säkrare miljö i din gruva, få rätt verktyg för. Förut har vi fått köra omkring våra medarbetare, visa dem, träna upp dem att hitta innan vi har kunnat släppa dem helt fria i gruvan och bli självgående. Med det här systemet så har vi insett att det går ju att lägga ut en positionering. De ska till en speciell rigg på en speciell position. Det knappar vi in i Mobilaris Onboard-systemet. De får en visning i navigationssystemet till exakt vart de ska. Vilket innebär att på kort tid så kan våra medarbetare ta sig själva till sina produktionssajter eller produktionsrum. Vi måste kunna attrahera unga människor. Vi vill vara high-tech, om det är så. Och det här är definitivt led till att ta gruvindustrin till en högre digitalisering.